Chabas. Han går för en trea här, Chabas. Ja, han sänker den och... Måste Umeå hoppas på ännu mer ifrån Williams, David, Persudi, Westbrook och... Nej, den vill inte in med returen. Coen, det är Nilsson. Valasabas! Andre Nilsson hittar Valasabas! Sänker trean! 36 poäng för Sabas! Och det skiljer 3 poäng mellan lagen nu. Chabas avancerar här. Och försöker via plankan och lyckas. Valasabas faulad! Och Chabas fortsätt. Det blir aggressivt försvar. Kan vi ha en trea till, fintar. Hittar Valasabas. Boom! Kör! Och det är så nära att den rullar ner i nät. Det är väl på den vis som man vill försöka plocka med sig 3-poängare och chock. Här är det Sabas med en 3-poängare och den sätter han också. Det är 8-8 här. Sabas, well. Så går han utanför 3-poängslinjen igen och skickar i en... Ja, det är bra skott ändå. Ja, det ser bra i det uttagningen och så Sabas. Ja. Williams tar saken i egna händer sen ut för Sabas och då svarar han med en 3-poäng här inne. Där kommer Williams först. Sabas med en ny 3-poäng. David attackerar, lyfter ut till Sabas. Jajamensan, där kommer hans 3-poäng. Chabas lägger han i sina första poäng. Tredje liga. 14 poäng per match. Energi Arena på fredag väntar Djurgården. Ser vi där så kan man väl räkna den där kvarplatsen som klar. Här kommer Sabas ut till Dawin. Här är Sabas igen, ser en öppen väg mot torgen. Stannar. Båda de där naturligtvis. 84-82 för jämtande stil här av Chabas. Som går hela vägen och lägger i 2 nya poäng. Han skär boll. För någon sekund. Ja, Nathan Dawin vet vad han gör. Och då kommer en ny chans här. En dunk! Bra gjort av Sabas. Som också vinner tillbaka bollen. Trist Uppsala som var en sån anrik basketdag. Vanda Sabas då, 20 poänget och... Ny turnover här och Sabas lätta poäng för... Vänder runt. Vanda Sabas. Sabas kan få poäng. Och kör. Sabas som faller väldigt lätt och det var med... Bollen gratis tillbaka, det måste väl bli offensiv fall på den. Ett av lagen här byta den förlustsviten.